Ja, men jag tycker ändå att Got a Friend från 2011 när jag jobbade tillsammans med Björn Yttling borde ha fått mer airtime. Din största hit? Globalt sett måste jag ändå ha varit Shape of My Heart med Backstreet Boys. Din första platta? Min första platta som jag köpte var nog Shout to the Devil med Mötley Crüe. Din största spelning? Min största spelning var faktiskt tillsammans med ett annat band som heter In Flames på Wackenfestivalen för några år sedan. Det var miljard människor. Vilken låt önskar du vara din? Purple Rain, Prince. Hej, det är jag som är Lisa Myszkowski och jag har gästat Fredrik i podden Hitfabriken. Du hittar avsnittet på Spotify, iTunes och Acast.